För några veckor sedan så satte jag nytt PB här i Rögledammar på abborre. Jag fick en jättefin abborre, 49 cm lång, 2200 gram. Och det var faktiskt den andra gången var som jag på allvar prövar att fiska abborre här så tidigt på våren. Så att man får säga att jag hade bra utdelning då. Sen har jag varit här 2 gånger till efter det. Och den ena gången av de gångerna så hade jag en undervattenskamera ute och då såg jag en fisk som simmar förbi där. Ser ganska hygglig ut också. Och ja, den är lång och slank i alla fall. Men den verkar vara helt ointresserad utan bara simma förbi. Men så var jag här i förrgår också och hade kameran ute på botten. Och då kom den här fisken in. Och som ni ser så är det ju en riktigt stor fisk. Jag skulle bli förvånad om den måste vara närmare 2,5 men 2 kilo skulle jag tippa i alla fall. Riktigt stor. Och sen så gick det ett par minuter så kom den in igen långt bak i bakgrunden. Helvete vad det blåser idag. Och då fick jag ju snilleblixten att jag skulle veva in tacklet. Så att jag fick aldrig se vad som hände sen efter det. Och sen packade jag ner kameran därefter för batterierna var på väg att ta slut i den. Men här är ju bevisligen riktigt stora abborrar i den här dammen. Och idag är jag då på jakt efter att få en av dem. Men det är svåra förhållanden. Det är svårt att landa på samma ställe i varje utkast eftersom det blåser otroligt mycket. Och sen ibland så ökar det lite dessutom. Så att det kommer kastvindar och tar tag i feedern och sånt. Men jag är i alla fall något så när i samma område. Så det är väl bara att köra på. Man får ingenting hemma i soffan. Den gången när jag fick mitt PB så fick jag ytterligare 3 abborrar. 2 under kilot och så en på 1,5 prick. Och sen har jag då varit här ett par gånger till utan ett napp. Förutom några kräftor som har tagit betet för mig. Som ni ser på undervattensbilderna så är bottnen ganska lös här och sånt. Så att jag har haft problem med min kamera och har sjunkit ner i dyn. Så jag har inte kunnat filma riktigt som jag vill. Men nu har jag gjort en ny upptackling på den. Med flöte och grejer så att den ska lyfta upp lite från botten. Så att vi får se lite grann sen när jag kommer hem hur bilderna har blivit här. Men jag hoppas de blir bra. Det har blivit så kallt om fingrarna så nu tycker man nästan vattnet i ljummet när man stoppar ner fingrarna där. Det var riktigt bistert väder denna dag och efterhand som vinden ökade så önskade väl både jag och Mats att vi hade satt oss på andra sidan dammen där det var lite mer läge i alla fall. Men vissa påstår ju att man ska fiska där vinden ligger på, så egentligen borde du ju nappa hela tiden den här dagen för oss. Är det frukost redan? Jag nappar inte. Nappar inte? Det ska vara jättebra här i denna dammen. Det är därför jag tänkte med fika, då nappar allting. Ja. Om ni tittar noga så ser ni att när det blåser så här så snurrar vattnet i dammen. Ni ser det på partiklar som driver förbi. Hur detta påverkar fisket vet jag inte, men det blir i alla fall ganska tydlig ström i vattnet. Ja, nu har vi snart varit igång i 2 timmar här och det händer inte mycket. Det är som Mats sa där bak att
Ett napp räcker ju om det bara är rätt fisk. Men det blåser något så satan emellanåt. Alltså det är inte speciellt. Där det är schyssta napp så kommer man att se nappen. Det är inget snack om det. Men det är jobbigt att hålla på. Det är kallt om fingrarna och bökigt när man ska kasta ut och ha kontroll på linan och sånt. En av fördelarna med att feederfiska är ju att man kan klipsa linan så att man kastar exakt lika långt hela tiden. Nu är det klurigt idag eftersom det blåser så mycket och det blir alltid en liten linbåge så det blir inte super exakt. Men man får köra det bästa av det. Och för att mäta upp längden så har jag 2 pinnar här. 5 meter snöre emellan så att jag vet att det är exakt 5 meter. Då kan jag bara vinda linan runt där. 5, 10, 15, klipsat på 45. Sen när man har klipsat så är det bara att kasta till det slår i klippet så har man rätt längd där. I normala fall så brukar det vara ganska enkelt att hålla riktningen också. Men idag när det blåser sådana kastvindar så får man vara glad om man är inom 10 meters avstånd nästan. Nej, men 5 meter i alla fall. Ja. Står du också dem på din plats? Här syns det tydligt vilket drag det är i vattnet när rökmolnet från feedern driver iväg. Emellanåt fiskar det ordentligt ovanför ytan så man undrar om parasollet ska hålla ihop. Men under ytan är förhållanden ungefär detsamma hela tiden. Allt känns mycket lugnare där. För att lära mig, och er såklart, mer om hur det fungerar under ytan så körde jag emellanåt ett spö med en Bestin Escape Cam. Men när jag skulle veva in det spöet så hände det som inte får hända. Linan gick av. Nej! Kameran gick av. Ja, som ni ser så är det bistra förhållanden idag. Det blåser jättemycket. Fladdrar i parasollet. Jag har haft ett napp som jag tror kan ha varit en kräfta för det var inget sånt riktigt fisknapp. Men det allra sämsta idag är att jag fick bottennapp med min Bestin undervattenskamera, min Escape Cam. Så den sitter där ute i en stenjävel nu. Jag har hållit på att kasta lite med en feeder för att se om jag kunde få fatt i linan där, men det verkar helt hopplöst. Så att en kamera fattigare idag. Ingen fisk. Det är inte ens behagligt väder. Så det är mycket som har gått emot. Men förhoppningsvis så kan jag komma hit en dag när det är lugnare väder och ta mig ut med båt. Och kanske fiska in kameran då. Så får vi se vad som har hänt där ute. Om det är någon fisk på film eller hur det ser ut.
Men just nu känns det inte toppen. Men så är fisket ibland ju. Det går inte alltid som man har tänkt sig. Det är väldigt sällan det går som man har tänkt sig, tycker jag. I alla fall för min del. Men vi kämpar på här en stund till och ser om det händer någonting. Och så här såg det ut under vattnet när linan till kameran gick av. Tyvärr så hamnade kameran med linsen rakt ner i dyn, så man fick aldrig se om det hände någonting runt omkring innan batterierna tog slut. Men 2 dagar senare så lugnade vinden ner sig och jag fick möjlighet att ta mig ut med båt på dammen för att försöka fiska upp kameran. Min kompis Anders rodde ut och la sig med båten ungefär där jag hade kastat. Jag ställde mig på land och kastade mot det riktmärke som jag hade haft. Och eftersom jag hade klipsat linan så landade det ju ganska exakt där jag hade kastat när jag hade kameran på. Anders lade då ut en boj där jag landade och sen hade vi ett ganska begränsat område att söka på. En GoPro-kamera på ett långt hovskaft som jag kopplade till en iPad gjorde att jag kunde se vad som hände under båten. Och på mindre än 10 minuter så hade vi faktiskt hittat kameran. Och när kameran väl var lokaliserad så tog det ett par försök med en lie på ett hovskaft för att få tag på kameran. Men det gick till slut. Simsalabim, Anders! Jag var naturligtvis mycket nöjd och jag tackar Anders för att han ställde upp som roddare. Det är alltid spännande att se vad som finns under ytan. Och så här ser det ut i området som man kallar för grundet. Och här har vi rott ut ungefär i mitten av dammen och där ser det mer eller mindre ut som ett månlandskap. Här hade dock batteriet i iPaden tagit slut så här stack jag bara ner kameran på måfå och filmade det som fastnade. Till sist var vi framme i området strax utanför bryggan på södra sidan. Och många av er vet säkert om att det finns någon form av stensamling här. Och så här ser den ut under vattnet. Här kom det även en karp förbi, men eftersom jag inte såg vad jag filmade så kunde jag inte följa den. Även om det inte blev något PB denna gång så hoppas jag att ni gillade filmen ändå och att ni ger tummen upp samt prenumererar om ni inte redan gör det. Och nu kanske ni vill titta på någon av mina andra filmer medan ni väntar på att det kommer en ny film där jag ger mig ut i jakten på ett PB. Vi ses då!